Jag vet inte om ni kollar på den här youtubern som heter Martin Böhm. Enligt statistiken så gör ni det. Så då kanske ni säkert vet om den här feud-saken på Reddit Bajs-avsnitten. Jag har samlat de 15 första avsnitten och de 15 första responsen från Martin Böhm. Och de är då hela den här videon, så hoppas ni tycker det är kul. Jag är säkert en till om 15 till avsnitt, vilket är 15 veckor, vilket är väldigt lång tid. Men det är de 15 första, liten recap då för de som inte orkar kolla på Reddit Vice-videorna som finns i beskrivningen. Och mina klipp då som är på min andra kanal. Men allt det finns i beskrivningen om ni faktiskt vill se det. Men här kommer då de utlagda i kronologisk ordning. Jag blev tvingad att posta denna fina bild på Lukas Nagy eftersom Salu skulle ge mig ett silver award. Please let me out of here, I am kidnapped in the basement. Cheesebun, du behöver aldrig göra någonting om du inte vill det. You have the power. You can kick people, you can ban people, you do whatever you want. Men du har fått massa awards här, ser jag. Så det är nice. Jag förstår inte varför du har en topphatt på dig, Lukas. Städa ditt... What is this? Clean your room. Sen kan du ta på dig topphatt och solglasögon. What is this? Clean your room. Clean your room. Clean your room. Hasse Hansson. Hasse Hansson. Tada. Oh, what is this? Lukas Nagy with a response, maybe? Hello? What is this? Clean your room. Clean your room. Clean your room. Clean your room. Hasse Hansson. Hasse Hansson. Whoa! Oh my god, what a... We can edit. Oh, hello? Oi. Tada. What? Du, har du gjort rent ditt rum? Alltså, jag menar, det är fortfarande, det ligger skit här, det ligger saker där, det ligger papper, det ligger kuddar hit och dit och kabeldragningen, don't get me started. Okej, du har tagit bort den där skräpet som var i bakgrunden här, okej då, du har gjort lite. Och pluspoäng för dina epic edits, I like, good job. Is this Lukas Nagy with a response maybe? Hello? What the... Har du gjort rent ditt rum? Alltså, jag menar, det är fortfarande, det ligger skit här, det ligger saker där, det ligger papper, det ligger kuddar hit och dit och kabeldragningen, don't get me started. Okej, du har tagit bort den där skräpet som var i bakgrunden. Det ligger saker där, det ligger papper där. Har du gjort rent ditt rum? Alltså, jag menar, det är fortfarande, det ligger skit här, det ligger saker där, det ligger papper där, det ligger kuddar. Kuddar? Hade du tänkt att jag ska... Hade du tänkt att jag ska... Så utan kuddar? To be honest, jag har faktiskt kuddar med den bästa YouTubern på. Kolla här nu, du, nu, oh... Bästa YouTubern, ja. Exakt. Right, börja här. Lukas Nagy with a response video maybe. Har du gjort en response video till min response video? What is this, Lukas Nagy? What are we doing? With a response maybe? Hello? What is going on? Det här är så jävla meta. Du, har du gjort rent ditt rum? Alltså, jag menar, det är fortfarande, det ligger skit här. Det ligger saker där, det ligger papper, det ligger kuddar hit och dit. Och kabeldragningen, don't get me started. Okej, du har tagit bort den där skräpet som var i bakgrunden. Det ligger saker där, det ligger papper där. What is he doing? Jag älskar att du har lagt... Jag vet, jag måste bara ge props här. Du har lagt till den musiken som vi använder i bakgrunden så att vi slipper lägga till den musiken i bakgrunden när vi kollar på ditt klipp. Very good. Har du tagit bort papper? Alltså, fan. Alltså, ja.
Nice, okej, okay. Snyggt. Bra jobb. Men du hade ändå att pappret låg kvar där tills då. Alltså, jag menar, what? Det är fortfarande, det ligger skit här, det ligger saker där, det ligger papper. Hur lång ligger är den här? Den här har ju mest upvote, så jag måste... Kuddar. Hade du tänkt jag ska... Hade du tänkt jag ska... Så utan kuddar? To be honest, jag har faktiskt kuddar. Med den bästa YouTube-en på... Kolla här nu, du, nu, oh... Oh no, det är stamp site på. Hör det? Bästa YouTubern! Now I don't wanna do it anymore! You get downvoted for... Fuck, jag missa! Jag kan inte ens downvota! God damn it, why? Varför bryr sig folk mer om stamp site på min subreddit än mig? It hurt my feelings! What did you do then? What? Okej, okay, det där var ganska snygg edit faktiskt. Där ska du ha cringe.mp4. Okej, okay, du får en upvote för att det var en snygg edit där. Du får fan skaffa en mattimumkudde eller någonting. Because that's not okay. Du får fan skaffa en mattimumkudde eller någonting. Because that's not okay. All right, börja här. Lukas Nagy with a response video maybe. Har du gjort en response video till min response video? What is this, Lukas Nagy? What are we doing? With a response maybe? Hello? What? What is going on? Det här är så jävla meta. Du, har du gjort rent i ditt rum? Alltså, jag menar, det är fortfarande... Det ligger skit här, det ligger saker där, det ligger papper, det ligger kuddar hit och dit. Och kabeldragningen, don't get me started. Okay, det är ganska rent faktiskt. Det ligger saker där, väldigt ligger petig, tycker jag. What is he doing? Jag älskar att du har lagt... Jag måste bara ge props här. Du har lagt till den musiken som vi använder i bakgrunden så att vi slipper lägga till den. Kuddar. Hade du tänkt jag ska... Hade du tänkt jag ska... Så utan kuddar. To be honest, jag har faktiskt kuddar. Skämtet där var bästa att... YouTube-en på... Kolla man här måste nu. Ha kuddar i sängen för att man brukar sova med huvudet på dem. Oh no, det är stamp site på. Det är stamp site på. Bästa YouTubern! Now I don't wanna do it anymore. You get downvoted for... Fuck, jag missa. Jag kan inte ens downvota. God damn it, why? Varför bryr sig folk mer om stamp site på min subreddit än mig? Han är ganska bra faktiskt. Det är han. Visste du att han har sin YouTube-kanal sedan 2007? Det är ganska länge faktiskt. det är faktiskt ganska länge. Det tänkte inte ens jag på. Men... Om man jämför med Mattimum här som gick i ett sånt 13. Jag känner inte till några fler som också gjorde sin YouTube-kanal 2013. Bara du. Du får en upvote för att det var en snygg edit där. Du får fan skaffa en Mattimum-kudde eller någonting. Because that's not okay. Okej, okay. Mattimumkudde. Mattimumkudde. Har inga fler kuddar, men... se vad vi kan göra. Lukas Nagy med en responsvideo igen. Den är 3 minuter lång. Jag kan inte kolla på en video som är 3 minuter lång. Nu vill jag se vad du säger till det här. Det är han. Visste du att han har sin YouTube-kanal sedan 2007? Okej. Okay. Ganska länge faktiskt. det är faktiskt ganska länge. Det tänkte inte ens jag på. Men om man jämför med Mattimum här som gick i... Men det är inte min första kanal det här, okej? Okay? Jag har varit med i YouTube sedan 2006 eller någonting, faktiskt. Jag har en kanal från 2007 som faktiskt fortfarande är uppe. I will never tell which it is, but I have. Lägg av! What the crap is this? Vad fan säger du i slutet?
Vad sa du? Matti Mumkudde. Matti Mumkudde. Har ni fler kuddar? Men se vad vi kan göra. Lukas, what are you doing? What do you have? Yes! I win! No more stamp site pillows. I'm sorry, din video var lite väl lång, Lukas, men I got the point, okay? Make shorter videos next time. Because I don't have all the time in the fucking world, man. Så 3 minuter var lite långt. I så fall håller vi det lite kortfattat. Jag har en public apology som jag måste få ut nu. Då mitt rum inte är stökigt så kan jag faktiskt säga att min hylla är lite stökig. Så jag måste förlåta mig eftersom jag sa att det var rent. För jag kollade bak på min hylla och jag märkte att det var en liten sak där på hyllan. Det var lite blått och det var alltså skräp. Skräp på min hylla. Det var liksom stökigt. Du kollade ändå inte på hela videon. Så jag tycker att vi kör lite rewind. Och nu ska du få se någonting som du inte kollade på. Jag vet, jag måste bara ge props här. Du har lagt till den musiken som vi använder i bakgrunden så att vi slipper lägga till den. Martin Boom, jag har tagit mig in i din bas i Minecraft och laddat den med TNT. I min hand har jag ett papper med requirements och följer du inte dem kommer jag trycka på knappen. Och hela den här basen kommer att sprängas. Ja, får vi se vad som står på pappret då? Gå ner i beskrivningen av Reddit Bytes och ändra min länk till youtube.com/lukasbnagi. Ja, det som pappret sa. Du hörde här, Martin Boom. Skynda dig. Annars kommer den här knappen att Oh. Oh, what is this? Lukas Nagi, kortare. Have you made... Okej, ska vi kolla på den här? Det är fortfarande 2 minuter här nu. Så nu jävlar, det måste vara content här nu. I så fall håller vi det lite kortfattat. Jag har en public apology som jag måste få ut nu. Då mitt rum inte är stökigt så kan jag faktiskt säga att min hylla är lite stökig. Så jag måste förlåta mig eftersom jag sa att det var rent. Vänta här nu. Har du gjort den här kortare bara genom att klippa bort alla pauser så det blir... Hej, jag heter Martin Boom. För jag kollade bak på min hylla och jag märkte att det var en liten sak där på hyllan. Nej, lägg av. Rör inte med på dem God Gamer Man. What do you want from me? He killed Martin Boom. Rewind. Aha. Nice. Och nu ska du få se någonting som du inte kollade på. Ja, vad var det jag inte kollade på? Som vi använder i bakgrunden så att vi slipper lägga till det. Oh no. Martin Boom, jag har tagit mig in i din bas i Minecraft och laddat den med TNT. Why? I min hand har jag ett papper med requirements. Och följer du inte dem kommer jag trycka på knappen. Och hela den här basen kommer att sprängas. Oh no. Ja, real drama här. Oh my god, I am so shocked and very, very scared that you will blow up my base. Gå ner i beskrivningen av Reddit Bytes och ändra min länk till youtube.com/lukasbnagi. Ja, det som pappret sa. Du hörde det här, Martin Boom. Skynda dig. What? Annars kommer den här knappen att Okej, okay, ja, men då är det för sent då. Oh my god. Oh. Så, för er som inte vet det, Lukas Nagi nu som gjorde den här fortfarande lite för långa filmen. Lukas, kom igen. Get to the point faster. Kolla här, man måste fan, det måste fan gå så jävla snabbt. Annars tappar folk intresset här.
Men det är ändå, jag förstår din poäng, men nu ska vi kolla här. Om jag går in, nu jävlar ska ni få se. Då ska vi se, här har vi Reddit Bytes avsnitt nummer, jag vet inte vilket, jo, 22, avsnitt 22. Om jag går ner här så står det, introt är en parodi på PewDiePie's The Why intro som är en parodi på Jackfilms Jai intro. Musiken är gjord av Hult Place och klippen är ihopklippta av Lukas Bienage. Jaha, du stör dig på att det är den här kanallänken. Är det där du stör dig på? It still goes to your freaking canal. So what's the problem? Get to the point faster. Kolla här, man måste fan... Det måste fan gå så jävla snabbt. Okej, okay, surrender inte länken. Så här är din sprängda bas. Visst du upp på mig Race eller då? De är competitors till SteelSeries eller något. Ha, om mitt rum inte så rent, visa ditt rum så får jag judge det. Visst du att Martin Boom i bakgrunden, han lever för han har en totem. Så förresten skulle jag inte säga att introt är en parodi av Lawai. För Lawai är en parodi av Jai. Så egentligen kan du bara göra att det är en parodi av Jai. För båda är parodier av varandra. Så det är inte en idé att sätta Berodin som en parodi. Och sist, kolla på den här fina länken jag har här. Den är jättefin, kolla på den. Alltså det där var ju, det där måste ju vara en speedrun. Fan, är det world record? Jag tror det var world record, boys. Tack för mig. Ses nästa vecka. What the hell? Nu Lukas Nagy with another video response. Va? Speedrun kort 45 sekunder. All right, let's see this speedrun from Lukas Nagy 720p HD. Nu kör vi. Get to the point faster. Kolla här, man måste fan, det måste fan gå så jävla snabbt. Okej, okay, surrender inte länken. Så här är din sprängda bas. Visst du upp på mig Race eller då? De är competitors till SteelSeries eller något. Ha, om mitt rum inte så rent, visa ditt rum så får jag judge det. Visst du att Martin Boom i bakgrunden, han lever för han har en totem. Så förresten skulle jag inte säga att introt är en parodi av Lawai. För Lawai är en parodi av Jai. Så egentligen kan du bara göra att det är en parodi av Jai. För båda är parodier av varandra. Så det är inte en idé att sätta Berodin som en parodi. Och sist, kolla på den här fina länken jag har här. Den är jättefin, kolla på den. Alltså det där var ju, det där måste ju vara en speedrun. Fan, är det world record? Jag tror det var world record, boys. Oh my god. För mig, ses nästa vecka. Lukas, okej, okay. Det var bra. Under en minut, det var bra, väldigt väldigt bra. Det betyder att jag kommer nu att byta till Lukas Bienage. Om jag kan, jag vet inte hur man gör, men jag ska försöka. Sådär, Lukas Bienage. Kommer det där funka nu? Vi går in på videon så ska vi se. Lukas Bienage. Hey, it works! Sen din sak som du sa där om att jag inte borde kalla det parodi på parodi. Det är bara för att folk bara skriver: du har ju snott det på PewDiePie's intro. Jag vet att PewDiePie har det här introt, men det är en parodi på Jackfilms Jai intro. Så egentligen borde jag bara skriva introt är en parodi på Jackfilms Jai intro. Men det är egentligen en parodi på PewDiePie's Luai intro som är en parodi på Jackfilms Jai intro. För jag tror att i början, det här är så onödigt. Klipp bort det här Hult, eller ha med det, jag vet inte. Men jag gör det för att folk ska förstå att det är inte PewDiePie som gjorde det från början, utan det är Jackfilms som gjorde det från början. Men om jag skriver bara Jackfilms så kommer folk bara, vem är Jackfilms? Jag tror att jag kommer på PewDiePie, jag älskar PewDiePie, pie. Ja, då får du väl bygga upp den då, Lukas. What the hell? What the kind of deal was this? Jag satt och funderade. När kommer det här att ta slut? Känns som att det här kan fortsätta hur länge som helst. Som att du sätter datum, någonting. Det här kan inte gå igång hur länge som helst. Och jag tänker inte vara den som avslutar det. Förutom det här, nu kör vi lite content. Egentligen, du kanske faktiskt har kopierat PewDiePie's intro. Och vet du vad? Du har till och med dubbelkopierat det. Så därför kommer jag duplicera min merch av PewDiePie. Shit. Oj. Vad är det? Jag duplicerar den. Så mycket har du kopierat. Eller vänta, det märker ingen sens egentligen. Jag har till offer till dig. Jag kommer ihåg att jag sa det här på din stream. I'm offering a manhunt tavelning. Tack så mycket Lukas för 100 bits. Ja, det vore kul med manhunt. Men jag är world class gamer Drem. Och jag tänker att manhunt borde vara right up your alley. Eftersom du är ju så himla bra på speedruns. Så skaffa en till medlem och så kör vi lite manhunt. Ja, det tyckte det varit ganska kul faktiskt. Och akta dig.
Jag har gisslan precis där. Om du gör någonting. Oh no. Here we go with the Lucas Nagy and the magic. What have you done now? Okej, okay, vad har vi här nu? 1.37. Oh, nästan 13.37. That's pretty poggers. Vad har du gjort den här veckan? Alltså det här blir ett återkommande tema. Ni säger att vi inte brukar ha ett tema på Reddit Bice, men det här är ändå ett återkommande tema för Lucas Nagy. Han är med nu varje gång här nu med sin story här om att han spränger min bas eller vad det är. Vad säger du nu då? Här står det någonting. Congratulations Mattibum on completing the requirements. Just det, jag bytte hans länk i beskrivningen. Din bas är fortfarande sprängd though. Ja, det här var från när jag streamade. Lucas Nagy, kom in och snacka skit. Ja, då får du väl bygga upp den då, Lucas. What the hell? What kind of deal was this? Oh. Han har sprängt min bas, så nu måste han bygga upp den. Oh, it's very blown up. Amen. Jag satt och funderade. När kommer det här att ta slut? Nu, hej då. Jag går vidare till nästa här. Stamsite, normalmat, människoben, stamsite. Jag skojar, vi går tillbaka upp till Lucas Nagy. Ni blev lite nervösa där. Ni trodde jag skulle bara gå vidare och sen inte kolla vidare. Men ja, men det tog jag. Jag såg Lucas Nagy kollade på den här videon nu och fick en hjärtattack för att han bara... Martin, vem kollar inte på hela min video? Det här kan fortsätta hur länge som helst. Så Martin, vem sätter datum, någonting... Det här kan inte gå igång hur länge som helst. Vad ska jag sätta datum för? Förutom när du köper lite content. Egentligen, du kanske faktiskt har kopierat PewDiePie. Ja men, oh my god, ska vi köra det här igen nu? Jag fattar inte varför Lucas är den personen som säger det här nu. Eftersom att det var Lucas som klippte ihop introt. Det var inte var det Lucas som gjorde musiken första gången? Jag kommer inte ihåg om det var, jag tror inte det. Det var någon annan som gjorde det när vi hade Discord-bajs och gjorde... Ja, låten. Men jo, det var du, Lucas, som gjorde låten. Så it was you all along. You are the imposter. Jag kommer ihåg att jag sa det på din stream. Tack så mycket, Lucas, för 100 bits. Ja, det var... Vad var det du sa här? I'm offering a manhunt tävling. You down anytime later this year. Just get another player. It could be fun. Yes. Okej. Vi snackade om det här i streamen. Ni vet så här Minecraft manhunt som den här dream-personen håller på med. Att det skulle vara kul att göra någonting sånt. Men det finns ett problem. Och det är att jag är värdelös på Minecraft. Och jag måste bli bättre och speedrunna. Och jag måste få klara en speedrun innan vi får köra någon manhunt. Okej? Manhunt. Ja, det tyckte varit ganska kul faktiskt. Vakta dig. Jag har gisslan precis där. Ja, helvete. Om du gör någonting. Gör ingenting mot... Oj, jävlar. Fan, det är ju hot här nu. Lucas Nagy hotade mig i Reddit Bice på min egen subreddit. Oh my god. När jag känner att jag faktiskt vet att man kan klara av Minecraft, då kanske det är läge att köra manhunt. För att annars kommer det bara bli att... All right, vi tog oss till nedre. Åh, nu dog allihopa. Manhunt over. It's not fun. Det här kommer aldrig att slut. Jag kommer aldrig sätta något slutdatum på det här. Du ska få create content for me forever. Jag börjar få slut på idéer. Alltså seriöst, jag vet inte riktigt. Du måste liksom släppa tillbaka lite så jag har någonting att jobba ifrån. Kom igen nu. Hjälp mig. Jag har märkt att du har den här fanarten här i dina streams. Jag ritade den på typ några sekunder och jag tycker den är dålig. Så kan inte du byta ut den mot den här saken här nu som jag ska rita? Okej? Okay? Tada! Så, nu tar du bara en liten fyrkant av det här. Jag kommer också lägga upp den på Reddit. Om du ser den, byt ut den mot den här bilden på dina streams. Och med det sagt, så tror jag faktiskt att... Hello, is this another video from Lucas Nagy 12 hours ago? Hjälp, frågetecken. Vad vill du ha för hjälp, Lucas? Jag börjar få slut på idéer, alltså seriöst. Du, jag känner igen det här med, alltså jag stoppar dig redan där. Slut på idéer har jag haft sedan jag började med YouTube. Du måste liksom släppa tillbaka lite så jag har någonting att jobba ifrån. Kom igen nu. Vänta nu, så du förväntar dig att jag ska bidra med content? Har du sett mina videos? Jag har märkt att du har den här fanarten här i dina streams. Jag ritade den på typ några sekunder och jag tycker den är dålig. Okay. Så kan inte...
Från ingenstans. Vad hände med att du sprängde min Minecraft-värld? Vad är det här för side story? Vad hände med main quest? Du byter ut den mot den här saken här nu som jag ska rita. Oh, speedrun. Tada! Nu tar du bara en liten fyrkant av det här. Jag kommer också lägga upp den på Reddit. Byt ut den mot den här bilden på dina streams. Och med det sagt så tror jag faktiskt att... Va? Vad händer nu? Alltså jag fattar inte hur du ens har kommit in i min Minecraft-värld. Skickade jag min Minecraft-värld till dig någon gång? Nej, nu finns den ju att ladda ner. Under alla Minecraft-videos. Okej, du hoppar ner, springer mellan mina kor. Springer vidare. Soon. Soon what? Are you trying to go to my new Minecraft world? But I don't trust you with my new Minecraft world. För du sprängde min gamla. So why would I trust you with a new one? Lucas Nagy, more like Lucas can't get my Minecraft world. Du får skicka fanarten till mig. Jag kan inte ta en bild här, det blir inget bra. Okej, okay? Skicka fanarten så kanske jag byter ut den. Vi får se. Alltså Matti, du får skärpa dig. Den här och den här personen har båda klagat på att du säger mitt efternamn fel. Så du får faktiskt skärpa dig här. Kom igen nu. Alla vet ju att man uttalar det. Nagy. Okej. Okay? Bra. Tack så mycket. Lyssna här nu. Okej? Okay? Du har börjat använda Vanilla Tweaks. Vanilla Tweaks. Okej, okay, Vanilla Tweaks är faktiskt ett ganska bra texture pack. Du har svikit mig. Jag kommer remaka hela texture packet. Okay, det kommer inte vara extremt mycket. Det kommer vara väldigt simpelt. Jag själv förstår ju såklart varför du inte vill använda det. Jag använder aldrig något texture pack jag gör. Och jag kommer släppa ut det på samma länk som vanligt. Den kommer finnas som en av versionerna inne på curseforge.com. Om du faktiskt vill ha det, jag kommer att se till det kommer vara bra. Det var allt jag ville säga den här gången för jag har slut på idéer. Men jag kommer för... Alltså, vart är den här ön? Det måste vara någonstans. Kom igen nu. Det är ju ingenting här. Hallå? Är det någon där? Hallå? Någon? Hallå? Nu är det Lukas Nagy här igen med någonting. Den har fått en report som är it's promoting hate based on identity or vulnerability. What is this? Alltså Mattsbem, du får skärpa dig. Vad fan har jag gjort nu? Den här och den här personen har... Jag såg inte vad stod det. Kan du inte säga till att uttala efternamn för jag stör mig? Mattsbem är pro på att uttala ditt namn. Båda klagat på att du säger mitt efternamn fel. Så du får faktiskt skärpa dig här. Vad är ditt efternamn då? Alla vet ju att man uttalar det. Nej. Nudge. Lukas Notch. Notch. Lukas made Minecraft. Lyssna här nu. Nope. Jag gjorde ett datapack till Minecraft som innehåller advancement till Mattimus nya Minecraft-serie. It would be amazing. Men tillbaka till Lukas Nagy. What are you saying? Du har börjat använda Vanilla Tweaks. Vanilla Tweaks. No. No. Jag använder inte Vanilla Tweaks överhuvudtaget. Inte just nu i alla fall. Okej, Vanilla Tweaks är faktiskt ett ganska bra texture pack. Du har svikit mig. Jag kommer remaka hela texture packet. Okej, det kommer inte vara extremt mycket. Det kommer vara väldigt simpelt. Jag själv förstår ju såklart varför du inte vill använda det. Jag använder aldrig något texture pack jag gör. Och jag kommer släppa ut det på samma länk som vanligt. Den kommer finnas som en av versionerna inne på curseforge.com. Vad heter om det? Du Kirschfors. Vill ha det. Jag kommer att se till det kommer att vara bra. Det var allt jag ville säga den här gången för jag har slut på idéer. Men jag kommer för... Oj, what happened? Alltså, vart är den här ön? Oh, he's looking for my island. Någonstans. Kom igen nu. Det är ju ingenting här. Hallå? Är det någon där? Hallå? Någon? Mm. Hallå? Oj, oj, oj. What a cinematical affections! Okej, okay, så du säger alltså nu att du har gjort ett nytt texture pack som du vill att jag ska använda. But where is the link? Is it in the comments? För er som inte vet om det så var i säsong 2 så använde jag Lukas Nudge texture pack. Men no, it's not here. No, det finns inte. Nope. Vi får se om vi använder det. Det beror på hur mycket du ändrar. Men lies, jag använder inte Vanilla Tweaks. Jag använder inget texture pack överhuvudtaget just nu. Posta musiken och så Reddit gena. Så kanske du blir sedd i nästa avsnitt av Reddit Boys.
Ja, så här i riktiga Reddit Bytes, som ni ser, så kommer vi att försöka leta efter denna ö. Vart är den ö? Vi är här i studion nu och vi letar efter ön, men det är ingenting här. Så om ni har någon suspicions på vart denna ö kan vara, så ring in till oss på 000 000 0. Så tar vi gärna emot requests och så hoppas vi att vi snart hittar denna. Det här var riktiga Reddit Bytes. Lukas signing out. En till av Lukas Nagi. What is this? Vad har du gjort nu, Lukas? Is this a Minecraft Reddit Bytes? What's going on? I'm so confused, man. Minecraft Reddit Bytes. Ja, så här i riktiga Reddit Bytes, som ni ser, så kommer vi att försöka leta efter denna ö. Vart är den ö? Vi är här i studion nu och vi letar efter ön, men det är ingenting här. Så om ni har någon suspicions på vart denna ö kan vara, så ring in till oss på 000 000. Alltså, ja, försök ringa den numret. Så tar vi gärna emot requests och så hoppas vi att vi snart hittar denna. Det här var riktiga Reddit Bytes. Lukas signing out. Oh my god. All right. Jag känner att jag måste förklara lite här, bakgrunden. Lukas försöker pressa mig till att jag ska skicka Fortnite Bad 3 världen till Lukas Nagi så att han kan fortsätta sin lilla. Jag letade efter Martin Bums ö i Minecraft och hittade den stor. Men jag vill inte ge ut min värld till någon. Ingen. It's my world. It's mine alone. Om du vill hitta min värld, då får du ge dig ut på ett äventyr och kanske bygga upp världen själv. Hur svårt kan det vara? Just fucking do the math. Dirt, sand, buildings, six stars old Minecraft. Hur svårt kan det vara? Jag gjorde som du sa. Och jag tänkte, okej, det kanske tar jättekort tid. Det är väl bara att bygga upp en ö liksom. Det tog 5 timmar. Den här timelapsen är lite lång, så du höll bara, du kan ta kutta ner den lite. Jag lägger upp alla de här videorna på min andra kanal ifall någon faktiskt vill se timelapsen. Den är inte perfekt, men den fungerar. Det som är lite tråkigt nu har jag den här ön, men anledningen till att jag ville ha ön i första hand, det var för att jag ville fortsätta den här liksom den här storyn. Men nu har vi redan konstaterat att jag har byggt upp den här ön som en prop. Jag är inte i din värld och du är inte där. Det här är liksom väldigt mycket fourth wall breaking, så min story typ fungerar inte längre, så att det typ går inte att fortsätta den. Men nu har jag din ö, I guess. Jag vill bara tacka den här YouTubern, han heter Mattibun tror jag. Han kom in väldigt klatsch med en early access video, så jag kunde se hur stranden såg ut, så jag faktiskt kunde bygga den här. Jag vill också tacka It's Morris, han som gjorde det där datapacket med att man kunde namea djuren för att få advancements. Han
byggd också av ön och typ improvade hela din ö liksom med byggnader och sånt. Så om den har inte fått några waffles by the way. Om ni kollar här på YouTube så finns den i länk till hans liksom video i beskrivningen. Och om ni ser här på Reddit så i kommentarerna så har jag länkat hans Reddit post. För det handlar ni väldigt mycket tid i den. Och jag tycker att han förtjänar att typ borde se vad han har gjort. För att det är faktiskt väldigt bra. Och sist jag kollade så var han hade, fick han inga affos allt. Så att, gå in och kolla på det. Alltså Hult, om du ser det här, jag hoppas du redigerar bort hela den här videon nu, okej? Okay? Oh no. Well, när man talar om trollen. Lukas Nards byggd. Men hallå, Lukas. Herregud. Har vi inte snackat om det här? 3:17. That's a very long video. Det betyder, alltså du vet, de här Reddit-based-videorna brukar bli ja, runt 10 minuter långa ungefär. Det är alltså 30% av videon som du tänker att vi ska ha. Ja, vi får väl se. Jag tänkte, okej. Det kanske tar jättekort tid. Det är väl bara att bygga upp en ö liksom. Det tog 5 timmar. Den här timelapsen är lite lång så du helt bara... Du kan ta kutta ner den lite. Jag lägger upp alla de här videorna på min andra kanal ifall någon faktiskt vill se timelapsen. Okej, shameless plug här. What the crap? Okej, så det är så i texten där. Lukas undrar om jag ska kolla på hela. I will watch the whole thing. Och så får vi se om Hult klipper med allting eller inte. Det är Hult som bestämmer det. Ah, jag ser direkt. Det där blocket är fel. Gör om, gör rätt, Lukas Nards. Så du, oh my god, du byggde faktiskt hela min Minecraft ö i Minecraft genom att kolla på videos som jag har gjort och sen gå block för block. Jävlar vad du måste ha kollat hit och dit och upp och ner, höger och vänster. Oh my god. Det är något som är lite tråkigt nu. Nu har jag den här ön. Men anledningen till att jag ville ha ön i första hand, det var för att jag ville fortsätta den här liksom den här storyn. Men nu har vi redan konstaterat att jag har byggt upp den här ön som en prop. Jag är inte i din värld och du är inte där. Det här är liksom väldigt mycket fourth wall breaking. Så min story typ fungerar inte längre. Men du gör ju ett misstag! Oh my god! Det hade ju funkat om du inte sa att du byggde den. Du skulle ju, du hade ju möjligheten att styra storyn här, Lukas Nards. Du hade kunnat säga så här: Mattimum sa till mig att jag skulle bygga upp hans ö, men det sket jag i. Jag hackade mig in på hans dator och hittade sparfilen och kunde ta mig till hans ö. Och jag har infiltrerat. Det hade ju funkat, but you shot yourself in the foot, Lukas Nards. Ja. Jag vill också tacka It's Morris, han som gjorde det där datapacket med att man kunde namea djuren. Han byggt också av ön och typ improvade hela din ö liksom med byggnader och sånt. Så i kommentarerna så har jag länkat hans Reddit post. För det okay. Handlar ni väldigt mycket tid i den. Lukas Nards, bra jobbat med att bygga ihop den här. It's Morris, snyggt gjort med att förbättra min bas. Men why? Alla kommer hata mig nu för att jag inte bygger så bra. Du kunde ha fortsatt med din story, Lukas Nards, but you shot yourself in the foot, man. Men nu har vi redan konstaterat att jag har byggt upp den här ön som en prop. Oh. Oh my god, vad är det här, vad är det här, vad är det här, vad är det här? Det vilken riktning är det? Har vi hittat ön eller har vi hittat ön? Jag tror jag ser någonting. Kolla, ja, vi är hit. Vem kunde... Oh my god. Jag tror... kolla där. kolla där. Kom dit. Han kommer dit. Aj. Vi hittade Mattinbums ö i Minecraft. Nu finns ingenting som kan stoppa oss här alltså. Kolla på han. Kolla på honom. Vad gör han där nere? Ja. Han är där. Han går ner i grottan. Okej, det här. Jag tror kusten är klar nu. Okej. Vi måste in här någonstans. Här. Okej, vi gömmer oss här inne så kan vi inte hitta oss. Oh boy. Det här kommer bli spännande.
bli väldigt spännande. Lukas Nudge Multiverse, vad har du hittat på nu? Men nu har vi redan konstaterat att jag har byggt upp den här ön som en prop. Oh no, are you trying to explain this? Oh! Oh my god, vad är det här? Är fy fan! Vilken jävla... Oh my god! Ön, eller har vi hittat ön? Jag tror jag ser någonting. Kolla! Ja! It's fake! Vem kan... Vem bor det här? What the? Hur gjorde du det där? Vad gör du? Ska du bo där? För det där kommer inte synas. Här. Kan vi gömma oss här inne så kan vi hitta oss. Oh boy. Det här kommer bli spännande. Det här kommer bli väldigt spännande. Okej, men hur? Nu, okej. Det är lite saker här som vi måste reda ut här. Så du tog den lätta vägen för att förklara dig själv. När du hade grävt ner det i ett hål som du inte kunde komma upp i. När du sa att jag byggde ju din ö. Så då makar det ju ingen sens att jag skulle åka till den ön. För det är ju jag som har byggt den. För att ta dig ut i det här hålet så sa du men egentligen. Det här är ju varje stor film någonsin som inte kan förklara hur någonting händer. Egentligen var det liksom fysikens lagar och kvantfysik. Och det finns ett multiversum. Det är så var ett annat universum. Men det är någonting som känns fel med ön. Nu vet när man ser en människa, när man ser en animation på en människa och man känner att okej, men det där ser varken mänskligt ut eller cartoony ut. Då blir det lite läskigt. Det är samma känsla med den här ön. Det är någonting som inte stämmer. Och det är någonting som inte stämmer med den där Mattimum-karaktären. Men det där ser varken mänskligt ut eller cartoony ut. Då blir det lite läskigt. Det är samma känsla med den här ön. Det är någonting som inte stämmer. Och det är någonting som inte stämmer med den där Mattimum-karaktären. Va? Så det där var Reddit Bias intro 2.0. Jag vet, tack så mycket. Vad ska jag säga? Tack, eller varsågod. Det var allting jag har. Jag tänkte ta lite chill. Så jag gjorde ett intro istället. Okej? Okay? Nice. Annars så Mattenbo mår bra. Jag mår bra. Han gick sönder. Whoops, jag får laga honom någon gång. Varför? Nej. Att tappa sina ben. Nej. Vad ska jag nu? Broken leg. Är det här Lukas Nudge? Ja, det är hans rum här. Det känner vi igen nu. Nu har vi hört om Lukas Nudge. Vad vill du göra idag? You making an entrance? Oh, do you have broken leg? Va? Oh wait, it's the new intro! Nu men se, din nästa avsnitt av Weddy Boys! Very nice! Så det där var Reddit Bias intro 2.0. Oh, Lukas Nudge har gjort ett nytt Reddit Bias intro. Det kommer vi säkert att använda i början av den här videon. Så ni har redan sett det, så det här maker ingen sens att jag ser det nu. Men that was the new intro. Do you like it? Yeah, tack så mycket. Bra jobbat Lukas Nudge. Vad ska jag säga? Tack, eller varsågod. Det var allting jag har. Jag tänkte ta lite chill. Så jag gjorde ett intro istället. Okej? Okay? Nice. Annars så ja men vad fan. Mattenbo mår bra. Jag mår bra. Han gick sönder. Whoops, jag får laga honom någon gång. Det kommer ju inte du göra. Att tappa sina ben. Nej! You killed Matt Badam, Minecraft man. Jag är ledsen Lukas Nards, ditt intro är jättefint. Men du bröt mina ben så det blir en downvot där. Från 69 till 68. Fy fan, nej, tolererar icke. Ibland kommer det en tid då man måste göra någonting som man vet är farligt. Ibland kommer en tid då man måste göra någonting som man tror man inte klarar av. Ibland
kommer en tid då man måste ta ett steg. Ett steg som förut sågs som någonting du aldrig någonsin kunde kunde klara av. Ibland är det här steget någonting som man inte uppskattas. Ibland är det steget någonting som folk kommer att komma ihåg dig för. Idag ska jag göra ett sånt steg. Jag vet inte om jag klarar av det. Men jag tror att jag måste. För någonting måste göras åt det här. I min hand har jag en sak och jag vet inte riktigt. En knapp här. Jag som ändå tyckte att jag stylade knappen ganska fint. Jag menar... A leap of faith, Lucas Nodge. Ibland kommer det en tid då man måste göra någonting som man vet är farligt. Om du rickrollar mig så blir du bannad. Ett steg. Ska du laga? Som förut sågs som någonting du aldrig någonsin kunde... kunde klara av. Ibland är det här steget någonting som man inte uppskattas. Vad är det då? Ibland är det steget någonting som folk kommer att komma ihåg dig för. Idag ska jag göra ett sånt steg. I min hand har jag en sak och... Det är Rickroll. Jag sätter... Det är en Rickroll. En knapp här. Ja, jag visste det! Jag är inte dum i huvudet! Jag som ändå tyckte att jag stylade knappen ganska fint. Jag menar... Värmer vi upp lite. Where, var fan är min bandhammare någonstans? Det ska vi se. All right. Lucas Nodge. I sentence you to 5 days of ban. Ingen är säker från Rickroll getting banned, okej? Okay? I will ban you. Jag visste att det skulle vara en fuck Rickroll. Det räknas inte. Om jag vet att det är en Rickroll, it will not, okej? Okay? Rickroll? No! Fan. 5 days. Se hur du klarar dig utan subrateen i 5 dagar. Så var det 5 dagar. Jag sa att man skulle vara bara... nu vet jag. Nu är det 5 dagar. Nästa gång är det 6 dagar. Nästa som Rickrollar, okej? Okay? No more Rickrolls! Ni kanske undrar, varför var det egentligen en Rickroll i förra avsnittet? Jo, ni förstår att det var ett decryptat meddelande. Om du hade laddat ner videon... tagit in den i Photoshop, suddat bort den där rickrollen. Där bakom ser ni det här. Och vad kan det då vara? Jo, ni förstår. Om man kollar här i timelinen på avsnittet. Så ser man här att rickrollen bara ligger över något annat. Ett hemligt videoklipp som inte någon har sett. Så jag kommer spela upp det nu. Och sen så får ni se ett hemligt meddelande. Enjoy. Ingen aning hur du hittar det här nu, för att det här är gömt. Väldigt, väldigt, väldigt gömt. Men jag spelar in det här för att också säga att det här är 13:e liksom klippet jag har spelat in nu till Reddit. Det är liksom en fjärdedel av ett helt år som jag har gjort en video i veckan och kommit med Reddit Bias. Det kanske inte känns så mycket, men för mig känns det mycket att jag har en 13 veckors streak. Och Reddit Bias, slå det, huh? Slå det, om man inte räknar med att jag är med i Intuit också. Nu kommer Hult så här redigera bort det bara för att förstöra streak. Men gratulerar om du hittar det här klippet. Alltså, det här är så svårt att hitta. Så... Okej, okay. Lucas Nodge, vad har du gjort idag? Hidden. Varför var det egentligen en Rickroll i förra avsnittet? Jo, ni förstår. Just det, du är unbannad nu, Lucas Nodge. Om du hade laddat ner videon, tagit in den i Photoshop, suddat bort den där rickrollen, där bakom ser ni det här. Och vad kan det då vara? Jo, ni förstår. Om man kollar här i timelinen på avsnittet, så ser man här att rickrollen bara ligger över något annat. Ett hemligt videoklipp som inte någon har sett. Du menar alltså att jag skulle sudda bort rickrollen i Photoshop och där i kunna spela din video. I don't think you understand how technology can work, Lucas Nodge. Så jag kommer spela upp det nu och sen så får ni se ett hemligt meddelande. Jag kan nästan sätta någonting på att det hemliga meddelandet kommer vara en Sventa Mart. Ingen aning hur du hittar det här nu, för att det här är gömt. Väldigt, väldigt, väldigt gömt. Men
jag spelar in det här för att också säga att det här är 13:e liksom klippet jag har spelat in nu, tror jag. Det är liksom en fjärdedel av ett helt år som jag har gjort en video i veckan och kommit med Red Bice. Det kanske inte känns så mycket, men för mig känns det mycket att jag har en liksom en 13 veckors streak. Ja, det har du faktiskt. Men gratulerar om du hittar det här klippet. Alltså, det här är så svårt att hitta. Så... Men... Du gav det ju till mig. It's not that hard to find. Okej, jag förväntar mig faktiskt en Sventamark där. Men 13 veckors streak för Lucas Nards. Är det någon där ute som är villig att utmana Lucas Nards och få en ännu längre streak att vara med i Reddit Bice? Jag menar, ni kan ju inte slå mig. Jag är med i varje Reddit Bice. Än så länge. Klipp inte bort mig ur Reddit Bice nu, Hult. Det hade varit tråkigt. 11 votes på Reddit. 7 likes. Twitter. Väldigt för många timmar spenderade. Vart var Martin Boom? Han var i replysen på den suddiga versionen av bilden. Vad är det jag pratar om? Jag pratar såklart om den färskaste, godaste Martin L-kolan ni någonsin kommer smaka. Den snyggaste och snabbaste banankakelaptopen on the market. Jag pratar om mobilen som knappt syns vad det är, men det är en mobil. Jag pratar om en kasse med Martin Bums ansikte på. Jag pratar om en render som jag gjorde och jag ville bara visa den för att det här är enklaste sättet att få den visad. Jag har sett er där ute, alla ni som har gjort memes, pratat om hur det inte är någon tema ibland. Ibland är det faktiskt tema. Alla ni som inte vill ha tema, ni kommer få tema ändå. För vet ni vad? Vi slår det som en bra idé, va? Det är nästan som om man skulle kunna ta det. Hell, Lucas Nards, haven't I told you? Haven't I learned? Haven't you learned anything, Lucas Nagy? Här har vi alltså en video som nu är 2 minuter och 12 sekunder lång. Det betyder att det är typ 50% av Red Bice-avsnittet. Vilket betyder att Hult kommer behöva klippa ner det här. Är du nöjd nu? 11 votes. 7 likes. Oh, not that good. Väldigt för många timmar spenderade. Och jävlar. Var Martin Boom. Vad är det jag pratar om? Pratar såklart om godaste Martin L-kolan ni någonsin kommer smaka. Hur smakar den då? Den snyggaste och snabbaste banankakelaptopen on the market. What? Jag pratar om mobilen som knappt syns vad det är, men det är en mobil. Jag vill inte bara visa den för att... Det här är enklaste sättet att få den visad. På riktigt, jag såg den här bilden. Lucas Nards visade mig den där sen. Jag tänkte bara, okej, här har du tagit en bild och sen photoshoppat massa Mattibum-grejer på. Jag fattar inte riktigt. Det jag inte förstod var ju att det är Lucas Nards som har liksom byggt upp allt det här i en 3D-scen och liksom renderat ut den. It looks pretty photorealistic. Alla ni som inte vill ha tema, ni kommer få tema ändå. För vet ni vad? Va? Det står som en bra idé, va? Det är nästan som om man skulle kunna ta det. Vad är ditt tema? Vad händer nu? Är du i Minecraft igen? How many times can you go into Minecraft and do stuff? What? How do you hacker man so much? Vem är det du har fått att spela Martin Boom? What the fuck is this? Ska du döda mig eller? No, don't shoot me. Jag har netherite armor, so it's good. It's all good. Du missar ju, du är inte ens sikte på mig. But that's fake!
Min ö ser inte ut så längre. You are a fake man, Lucas Nard. Ett smattimum clone. Men jag fattar inte temat. Jag är trög.